Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens nionde lopp. V3 inledningen. Snabb ut nummer 5, Victorious Victory. Längre ut kommer 7 Mamba OK, galopp 6 Naomi Karshan, galopp i starten 2 Vincero Silvio. Vi har dem in i den första kurvan med nummer 5. Victorious Victory i ledningen har på sin utsida. Diskvalificerad nummer 2, Vincero Silvio, Jonna Jönesjö. Utvändigt ledaren 7 Mamba OK i rygg på ledaren 1 Man Winner. 500 meter efter 17,0. Tredje invändigt 4 MT Honey Honey, andra utvändigt 3 Farex, tredje utvändigt för nummer 8 Dante Band. Där bakom i fjärde utvändigt 10 Epic Victoria, femte utvändigt 12 Pottery. Längre ner på innerspår har vi fjärde invändigt för nummer som fyra på innerspår, nummer 11 Ågot Thornline. Strax upp till 1000 meters passeringen i ledningen 5 Victorious Victory som varvar på kilometertiden 17,3. Leder med 7 Mamba OK utvändigt, rygg ledaren 1 Man Winner, andra utvändigt 3 Farex, tredje invändigt 4 MT Honey Honey, tredje ut för 8 Dante Band, fjärde invändigt 11 Ågot Thornline, femte invändigt 9 Second to None som fyra i andra spår finns nummer 10 Epic Victoria, sist i andra spår 12 Pottery, sist på inner nummer 6 Naomi Karshan. Ut på den sista bortre knappa längdens ledning för 5 Victorious Victory som strax passerar 1500 meter som går på 16,9. Har på sin utsida 7 Mamba OK i rygg på ledaren 1 Man Winner, andra utvändigt 3 Farex, tredje utvändigt attack i tredje spår. Diskvalificerad nummer 8, Dante Band, Admir Sukanovic. Det är nummer 11, Ågot Thornline, som avancerar i tredje spår. Men det är där framme nummer 5, Victorious Victory, som har grepp om loppet när klockan ringer. Följd av ett Man Winner i rygg. 5, Victorious Victory leder. Ett Man Winner följer där bakom, försöker att attackera i andra spår. Det är drygt 100 meter kvar. Här kommer nummer 1, Man Winner. Här kommer också 4, MT Honey Honey längst in. Det står mellan 3 hästar, grepp för 5 Victorious Victory, stenhårt.
Resultat lopp 9 V3-1 Förenade Bils lärling ungdomsserie omgång 17. Här segrade nummer 5 Victorious Victory Mark Elias. För 1 Man Winner Joel Urberg och 4 MT Honey Honey Angelica Jonsson. Ordningsföljd 5-1-4. Segrande Victorious Victory är uppfödd av Lars-Erik och Jeanette Gerdin. Ägd av Gerdin Konsult HB och Mikael Martinsson. Tränad av Konrad Lugauer och körd av Mark Elias. Vi hälsar kretsen kring Victorious Victory välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. V3-1. Det är den och den. Mark Elias vinner lopp 9 V3-1 Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie, och vi har ju Förenade Bils travexpert Claes Brinkberg. Vad säger du om det här upplagan av omgången? Nej, men det var väl en spännande, väldigt hård slutstrid som gjorde att det vart en ny vinnare faktiskt i lärlingsserien, som gjorde att vi har en ny man eller kvinna. Jag vet inte vad det är riktigt faktiskt. Är det en... Mark Elias, en kille. Det är Konrad Lugauer son. Vad trevligt att höra. Nej, men det är väl kul att vi får en ny kille som är med och tar nya poäng som gör att det tätnar till i striden. Det är det vi vill ha. Spänning in i det sista. Jättekul. Man vinner ju alltså en leasingbil under de tre första månaderna 2014. Vilken bil kommer det bli? Vi har inte bestämt riktigt än, men någon rolig bild kommer det bli. Jag lovar att den som vinner kommer att få en upplevelse. Precis som alla som kör Kia kommer att ha en upplevelse. Får Mark ta emot priser? Och skaka hand och få blomsterbuketter? Ägarrepresentant, har du någon där? Eller ska vi gå ner ett ställe? Nej, jag med dem. Hallå du? Hallå. Kände du att du vann? Nej, jag känner inte på det, men det är därför det finns domare. Trodde du att du skulle vinna då? För jag tyckte du såg nöjd ut. Ja, alltså hästen gick jättebra. Men vad jag förvånade mig. Och nu när vi vann så blev det ju extra speciellt. Det här med voldstart kan ju vara lite knixigt när han hade spår 5. Hur tyckte du det gick? Första gången, alltså han tar lite steg innan han började trava. Så första gången när det blev onsdag hade jag tur för då galopperade han. Men tredje så... blev det klockrent, blev det ledning och så, ja, jättebra. Du kör mer och mer lopp nu. Det är inte så lång tid sedan du började köra lopp. Hur mycket känner man att man utvecklas? Jo, det kommer väl så långsamt, men alltså, man märker det inte. Så, ja, men det är grejerna, så det är likadant när man, ja, som allt annat. Men det känns inte så jättemycket, men samtidigt lär man sig. Och det går ju jättebra. Ja, det tycker jag också. Stort grattis. Tack så mycket. Mark Elias vinner med Konrad Lugauers Victorious Victory i V3-1 Förenade Bils lärlings- och ungdomsserie. Segerflering lopp 9, V3s första avdelning, Förenade Bils lärling ungdomsserie.
nummer 5, Victorious Victory, tränad av Konrad Lugauer och körd av Mark Elias.